Hej tittare och välkommen till en pratstund. Mellan den 2 och 16 november kommer inte jag lägga upp några videoklipp här på YouTube. Jag kommer vara bortrest på semester i Torrevieja som ligger i Spanien. Så om ni undrar så kommer inte finnas något. Så jag kanske kommer lägga upp eventuellt bilder under semestern på min hemsida på DeviantArt. Det är en hemsida som jag rekommenderar för er som gillar att lägga upp bilder, konst eller animationer. Så det är en bra sida. Så det kan eventuellt hända där. Så. Och nästa punkt det är ju under tiden. Och för er som inte har märkt så har jag ju sorterat alla mina videoklipp på spellistor som ni kan se. Det finns spelrecensioner, filmrecensioner, topplistor och mycket annat. Så som ni vet. Och förresten. Så, i fjol nämnde jag att det ska komma en reboot på den kommande Jönssonligan-filmen Den perfekta stöten. Och jag såg två trailers på YouTube och jag blev förvånad över. Wow, det här ser inte ut som man brukar se de tidigare filmerna. Det blev lite Ocean's Eleven eller något sånt där. Så, mer som en thriller tycker jag. Så det ser verkligen spännande ut och få se andra skådespelare. Jag undrar om hur Gösta Ekman och Brunberg Björn Gustafsson som spelar de här huvudpersonerna i de gamla filmerna kommer att reagera när de ser det här. Det återstår att se och kommer att vara premiär under våren 2015. Eller tidigare var det enligt uppgifter. Så ja, men en sak kommer ni att få se under november månad. Det är ju kommande Call of Duty Advanced Warfare och jag ser verkligen fram emot det här spelet. Det har skrivits en hel del vad det kommer att vara för något. Det ser annorlunda ut och ja, kanske någon stor förändring de kommer att göra med Call of Duty-spelen som folk har pratat länge om. Så, och nästa punkt, NHL 15. Varför har inte jag visat för er? Jag tänkte mig den här gången avstå och kanske några titlar till tills någon stor förändring av spelen tycker jag. Jag tänkte mig, det är inte så nödvändigt att köpa nytt NHL-spel varje gång. Kanske hoppa över någon gång så kommer någon ny funktion, någonting nytt så ja. Jag har ju de andra NHL-spel så de kan ju också lira lite då och då. De är också bra. Beror på vad man vill göra för något. Om det finns någon viss funktion eller viss lag eller ja. Det finns massvis att välja. Så det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni har en trevlig höst nu som jag ser verkligen fram emot att ladda upp klipp på YouTube. Det kommer att bli lite recensioner på spel. Jag tänkte lite gammalt och nytt som lite förberedelser som jag har gjort här. Så jag kommer att sen läggas upp under ett senare tillfälle och jag hoppas att ni kommer få se det jag lägger upp. Så det var allt. Tack och hej.